Har nu cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet. De är iväg i V86 inledningen. Henning Kraft ser minne snabb ut nummer 2. Waffle Cone som än så länge har ledningen utifrån. Laddas 5 Dizzy Broad. 2 Waffle Cone, 5 Dizzy Broad. Här kommer längre ut nummer 7 Greasebook och galopp för 3 Ultra Bright. Nummer 2 Waffle Cone har behållit ledningen med 7 Greasebook och på utsidan i rygg på ledaren 5 Dizzy Broad. Som trea på innerspår just nu. Där har vi nummer 1, Uncertain Age, den första svängen. Nummer 2, Waffle Cone till 500 meter på 07,3. Ska strax ut på slutrundan med 7, Greasebook. Och på utsidan, 9, I Love Paris i andra utvändigt. Ryggledaren 5, Dizzy Broad. Tredje invändigt 1, Uncertain Age. Tredje utvändigt 10, Stella Newman. Sist i andra spår 8, Quantanamera. Och sist på innerspår, där avslutar nummer 4, Too Hot For You. Lucka sedan till nummer 3 Ultra Bright. De går ut på den sista bort till långsidan. Det är 700 meter kvar i ledningen. Nummer 2 Waffle Cone. Attack i tredje från 9 I Love Paris. 1000 meter på kilometertiden 10,3. Nummer 9 I Love Paris. Utvändigt 2 Waffle Cone. 9 I Love Paris tar över in i slutsvängen. Bakifrån avancerar också 10 Stella Newman som är framme som trea. Men det är klar ledning med 400 meter kvar för Björn Goop och 9 I Love Paris. 10 Stella Newman tar sig fram som tvåa. Bakifrån också nummer 1 Uncertain Age. Klar ledning, rent av överlägsen ledning. Det har nummer 9 I Love Paris som nu kommer in för upplopp. Den som jagar är 10 Stella Newman. Men det är 9 I Love Paris som har klart grepp med drygt 100 meter kvar. Och Björn Goop är på väg mot segern här i Henning Krafts minne. Han sitter bakom nummer 9 I Love Paris. Resultat, lopp 6 på Åby, V86-1, V55 och V41 här på Åby. Henning Krafts minne 2018, storlopp här, segrade nummer 9, I Love Paris, Björn Goop. Två blev 10, Stella Newman, Stefan Söderqvist, 3 nummer 1, Uncertain Age, Kristoffer Eriksson. Ordningsföljd 9, 10, 1. Segrande I Love Paris är uppfödd av Hans-Jörgen Pettersen i Norge, ägd av Gunnar Sem Mörten Norge, tränad och körd av Björn Goop. Det är Henny Virola som sköter I Love Paris och prisutdelare i vinnarcirkeln. Det är Åbetravets verkställande direktör Johan F. Lundberg. Ner till vinnarcirkeln, dags för prisutdelning, Henning Krafts minne. Varsågoda. We'll be right back.
I Love Paris tar karriärens 13:e seger i den 84:e starten på den nya rekordtiden preliminärt 1:10,0. En 8-årigt stå efter Steinlager undan Marie Dulciena som är efter Egyptian Gentleman. Helnorska hästen är hästen man ju EM för ston även då i Björn Goops regi. Alltid moro å få sånne ting. Det er det som gjør travsporten morsom. Grattis! Tusen takk! Sa du nu at når man får fina pris, det er det som gjør travsporten rolig? Ja, det gjør det. Å bli satt pris på som hesteier, det er viktig. Det er noe av moroa faktisk å få det som er rundt og være til stede. Og jeg har kjørt fra Skien i dag for å være her i dag og se dama. Jeg hadde veldig tro i dag, og vi har rett. Ta oss igenom när du tittar på den här på bortre långsidan där och hon börjar springa helt enkelt. Det gick ju väldigt bra från start och såg ju väldigt bra ut. Det såg bra ut på förhand också. Men jag såg ju blåste runt i på sista bortre där så jag är lite skeptisk för... Skeptisk? Ja, hur kan bli lite lur när du kommer tidigt förhand. Så, men Björn höll det igång och var kämpedyktig så det var inget problem. Vad känner du för den här hästen? Det är min ängel för att säga det så. Det är damen min. hon har jag jobbat med sedan hon var ett år och håll på med själv med hjälp av någon hemma. Och jag har ett väldigt speciellt förhåll till den damen. Så jag kände att jag inte fick helt bäst ut av. Hun var veldig bra hjemme, og derfor så ringte jeg til Bjørn for 2 år siden start. Og tenkte at nå får han prøve å se om han klarer å få bedre ut av, og det har han virkelig klart. Så må jeg bare si, Bjørn, veldig bra. Grattis. Tusen takk. Gratulerer. Takk. Hva var det der? Ja, hon var bra. Det känns som att nu hon börjar komma tillbaka i förra årets form lite grann. Det kändes redan senast att hon var liksom lite på gång nu igen. Och nu fick hon visa det idag. Skolöst runt om idag, la på bots inför loppet. Vad kände du? Hur tänkte du? Ja, hon har känt så pass mycket bättre de här sista veckorna. Och sista jobbet var hon jättefin och hon kände som att hon var mer i harmoni. Hon har lite problem när det blir varmt, när hon får brunst och sådär. Så då är hon... Ja, då klarar hon inte riktigt att få till sig lite grann. Då blockerar det sig lite grann för henne i muskler och sådär. Hon är känslig för det och det har varit varmt länge i år. Så att, men nu har det blivit lite kallare och nu känns det som att tillbaka igen. Vinner på 10 blankt då och hon har vunnit EM för ston. Vad är det för häst, I Love Paris? Ja, hon har en medfödd stor talang. Det har hon. Hon har en bra lungor och bra inställning. Och hon vill liksom alltid tycka att prestera så gott hon kan hela tiden. Och det är liksom, det är bra förutsättning. Stort grattis. Tack. Härlig uppvisning i Henning Krafts minne av I Love Paris som tar karriärens 13:e seger 125 000 kronor när hon hedrar Henning Kraft. Och segertiden 10,0, det är nytt banrekord här på betravet för 5-åriga äldre utländska ston med gällande förutsättningar. Och banrekordet innan det hade ingen mindre än Lisa America från 2010 på 10,1. Mycket fin tid alltså här av I Love Paris.